Hello gamers och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Minecraft Speedrunning. Det gick ju jättebra sist jag prövade det här. Verkligen inga problem överhuvudtaget. Nej, men det är bara att hoppa upp på hästen igen och försöka få en bra tid. Eller ja, försöka att få en tid. Det här är highlights från när jag streamade Minecraft Speedrunning för en andra gång. Jag vet inte hur det gick än, för jag spelade in det här introt innan jag började streama. Så att kanske gick det väldigt, väldigt bra. Eller väldigt, väldigt dåligt. Vi får se. Oh no. Damn it. Oh, nej. Jag vet inte vad jag håller på med just nu. Okej, det är inte in här heller. What the actual fuck? Nej! Runnen var död ändå, okej? Om jag hade varit bra här så hade jag gjort så här fast bridging. Men det är som att jag inte ens när en bed... Fuck, kom igen nu. Nej igen, du skojar! Fucking fuck! Jag är så långsam! Vilket försöker du på? Ignorera siffran som står till höger om Minecraft Java Edition Any% Random Seed. Det har ingenting med hur många försök jag har gjort att göra. 5 iron please! What? Are you stupid in the brain hole? He doesn't know how to work. He is being stupid. I love him. Ah, okej, vi kommer chansa här och köra utan järnpickax. Det kommer säkert sluta jättebra. But we gotta do it because we are here. Just make a hole for the wasser to go in. Like so. No. Okej. Okay. Fucking scuffed nether portal. Det ska vi se. Vi har alltså... Vi kollar på en 110 här. Och det finns en bastion. We have one bastion in the general direction of that direction. Jag måste gå genom väggen. And there we have it. Börjar faktiskt bli helt okej på att hitta bastions nu. Ska vi bara se vad det är för jävla skitbastion vi har att göra med. Okej, okay, den var ganska öppen så det är ju nice. För annars är de alltid inne i väggar och sånt. Och så hittar man ingenting. Man blir så jävla förvirrad. Det här är den sämsta bastionen förresten. Så vi har två. Ja, kan vara bra. Kan ha tur. Jag behöver hitta järn nu dock. Och jag tänkte inte ens på att jag inte kunde ta det guldet som var där. We have some gold. This thing. With a string. Why would I take the string? I take that. Så. Obsidian. Har jag tillräckligt för att göra iron pickaxe? I do. Nice. Go down there. Trade for me. Oh! Obsidian i mängder. Det är nice. Okej, då behöver vi inte vänta på att få obsidian av de här i alla fall. Då vill jag bara att ni ska ge mig pearls och fire rest. That's what I want. Okej. Okay. Okej. Okay. Lite pearls i alla fall. Oh! 12 pearls. Och vi fick också en fire resistance potion. Det är bra. Okej. Okay. We're ready to go. Nu ska vi bara se till att hitta ett fortress. Det har aldrig varit svårt eller problem tidigare liksom. Behöver det verkligen så jäkla många sängar? No, alltså jag har klarat det på 5. Eller nej. Nu är det missinformation här. Jag har aldrig klarat det när det väl gäller. Men när jag har tränat så är det bästa jag har gjort 5. Det har jag gjort några gånger. Jag brukar ligga runt 6 och 7. Sen när nerverna spelar in och allting går åt skogen. Då behöver man mer sängar. Okej, ta det lugnt. Splash potion på. Thank you. Ni kan ju droppa en var här. Can you not? And they did! Time to go! Let's go! Okej, vi kastar den här jäveln. Det gör vi. Okej, det här hållet. Vad är det för vinkel på det där? Minus 57. 5. Som vanligt är jag en mil bort här. Time to throw, PogChamp! Oh yes, ner här. Let's do the thing, man. Come on. Oh shit. Don't do this to me.
slutar det alltid med att jag fucking blir träffad av 50-11 freaking. All right. Det var tyvärr all tid som jag hade för stream idag. Om ni gillar... varför funkar inte min grej här? Tack alla som har kollat, tack alla som har chattat, tack alla som har modererat, alla som har subscribat. Vi hörs nästa gång. Fucking shit game, I hate Minecraft! Fuck Minecraft, just for... Fuck! Jag ska börja spela Fortnite igen alltså. Oh, vi har en by. Oh my god, we powered through gamers. We powered through gamers. This is the run. Nu ber vi till Minecraft-gudarna att vi får lite tur i den här. The Minecraft gods have heard some of our prayers, för att jag tror att det här är en blacksmith faktiskt. I am not complaining about that. Ja, det här känns ändå bra. Varför gör jag detta nu? Jo, jag ska ha en sån. Och så måste jag ha en sån och en sån. Yes, I think I got this. Okej, vad gör du då? Thank you. Då har vi en hink, very epically. Nu måste vi hitta the freaking iron golem också. Why is he not dying? Tycker att det har gått för lång tid utan att jag har dött. Jag skulle vilja hitta lite surface lava, please. Kanske inte finns någon surface lava. Vi kanske får dyka ner under marken. Oh, we have a cave. Och we have fake lava. But down there it's real lava, maybe. Okej, okay, vi tar bort den. Och så gör vi så här. Wang, bang. Och jävlar, vad hände där? I think this will work. Så va? Yes. Mr. Lava Lava. Going into the nether. Okej, okay, F3. Nu ska vi se här. Vi har alltså 70 plus 38. Det är ungefär 110. Och här uppe kan vi kolla. Då ser vi att vi har 172. Det behövs 30 extra för en bastion. Vilket innebär att det är två bastions i mina loaded chunks. We're looking at a bastion over there. This is some hackerman tricks, you know? Alltså varför blir jag alltid bajsnödig när vi börjar speedrunna Minecraft? I see the bastion, boys. Och nej, jag tror att det är faktiskt den sämsta bastionen. Okej, okay, här har vi lite skatter. Då hoppas vi på att det finns lite guld och lite obsidian här i. Obsidian hade vi i alla fall. That's nice. 6 obsidian. Oh, ska vi ta crying också? Yes. Ifall vi inte har någon obsidian kvar sen. När vi drar till daken. Golden helmet, but that was about it. So no gold. The gold is in these fucking places. Och inne i den här jävla strukturen som det är ju fan omöjligt att hitta. Så här är alla ni. Ja, ah, så går vi ner här. Yes, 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 yes. Yes, I'm going to find your single gold block and you will give me all the ender pearls. So I can make the ender eyes. So I can go to the ender boy. But it's actually a girl. Gamers, jag har exakt 13 guldblock här. Oh. Jag vill att ni ska ner i det här hålet. Kan alla... Åh, oh, jävlar. Där har ni. Okej, okay, men ni kan trada lite där. Ska se om jag kan hitta mer guld här nere. Mine! Okej, okay, nice. Okay, vi har tillräckligt med obsidian. Vi behöver kanske en fire res. Vi kanske behöver... skulle kunna ta lite mer obsidian. Skulle vilja ha pearls då. Ge mig något bra nu. 16 ender beetles bara sådär. Yes! Ge mig mer! Var det allt ni kunde ge mig den här gången också? Tack så mycket Mother Lilja som har resubscribat 6 månader på raken. Tack så mycket. Oh, we have it! We're going! Oh, we go in the soul sand because we have the speed. Har vi bara soul speed 1? Nej, soul speed 3. Fan vad långsamt gick, eller? Okej, okay, så vi letar efter en nether fortress nu. Som vanligt. Det är här vi brukar hamna. Så vad är planen när du faktiskt klarar ett run? Då ska jag säga... Ja, det beror på hur bra runnen är. Om runnen är så pass bra att jag slår Josefs tid så ska jag säga... är den inte där, då måste jag ju börja försöka att slå Josefs tid. Och här har vi en fortress! Det tackar vi för, ja. Jag måste hitta den öppna delen. Yes, den är här bortåt. Yes, gamers, I see you. Droppa lite blaze rods, tack. Droppa lite blaze rods. 4 blaze rods, kom igen nu. Jag börjar ju för fan få slut på fire resistance snart. Skjut då. All right. 9. That's good for me. Let's go. Teleportation Nation. Vi har rört oss så jävla långt. Kolla vad mycket fucking Xbox Gamer Awards vi har fått. Så gör vi så här. Blaze powder. Och så tar vi... vänta. Så.
Make all these into Eye of Ender. Så kastar vi en pearl. Åh nej, inte en ocean. Min 29. 8 gick sönder såklart. I think I see the stronghold. Är det någon som ser strongholdet? I see it. Hello? I am here. Oh shit. Ja, just det. Det var det här med. Ja. Ta det lugnt. Okej, gamers. We are here. Då ska vi se. Vi behöver lite building blocks för detta. Är min tanke. Hur många satt i? Åh, jävlar många det satt i, eller? 4! It's an actual god seed! Okej, let's go. Vart är min son? Här är den. Where do we have the freaking fracking portal thingy? Så. Och sen så vill jag typ hit bort. Kan du inte percha nu? Det hade varit så nice. Fucking, jag hinner ju för fan inte fram. Inte igen! Jag fattar inte! Alltså den perchar är en halv meter ifrån! Har jag fel eller perchar den liksom så jävla svinigt hela tiden? Kan du bara percha normalt en gång? Nu eller? Nej. Hallå, hur? Ja men du skojar med mig! What is this fucking unluck, man? Hur länge ska jag behöva springa runt här? Kan ni? Det är, eller är det någonting annat jag ska... Sluta! Where is it? Perch, please. Perch, please. Perch, please. Alltså, du är bara långsam. Kiss. Lucas, nudge. Det är draken som är långsam här. Där, nu. Yes! Wow! Fucking poggers, man! We did it! Yeah! Woo! Time! What? The time is amazing! We did it! They didn't believe in me! They didn't think I could do it! Oh my god! 50 minuter! And 54 seconds! I plussed it. We did the thing! Allt jag behövde göra var att faila 216 gånger för att klara det. Patience is key! Ja, nu vi måste börja jobba och närma oss 30 minuters sträcket istället. Var det någon som skickade... Jag såg att det var någon som skickade klippet här. Ja, jag råkade... Vänta, oh no! Ja, oh, nej, det var inte 50 minuter. Det var jag som råkade klicka fel här, okej? Okay? Så jag splittade där, men jag skulle inte ha gjort det för den autosplittar. Så tiden var inte 50-54, tiden var 55. Ja, här ser man. Split time, ja, just det. Det är de här man ska ha. Eller hur? Eller? Jag fattar inte riktigt tiderna.